Nytt boende, ny videoidé som jag verkligen behöver din hjälp för att kunna genomföra på det sättet jag har tänkt mig. Och självklart är det dags att avgöra giveawayn från ett par veckor sedan. Det är vad vi ska göra i den här videon. Den här underbara marsdagen. Så jag är precis hemkommen från Halmstad, eller i Halmstad och därefter Jönköping, och då var jag med på PA Teaching Summit. Därför kepsen som du ser, anledningen till att jag har den här är att jag tänkte hänga upp den på min kepsvägg när den väl kommer upp igen. Så det är därför jag har Titleist-kepsen på mig. Och varför den har en lapp kvar, vilket vi kanske inte ska rekommendera alla. Det här är en tjej som är väldigt nöjd över att vi har flyttat. Det finns lite mer plats nu. Så vi har som sagt flyttat igen. Vi har bott ett par månader, vi är fortfarande kvar i Östersund, men vi har fått tag i någonting större, någonting som vi trivs väldigt, väldigt bra med. Jag minns inte exakt vad den heter, men den avslutar med skrapan. I alla fall, kök, hallen som vi var i, minsta mår som en drottning i allt det här. Vi har lite uppmärksamhet, vi har ett rum som är ett extra rum som vi inte riktigt har inrätt färdigt. Vardagsrum slash kontor, det här Anna jobbar, det här vi tittar på tv, tittar på YouTube, eller jag jobbar i soffan, och så såklart sovrum där vi har koll på, där jag har mitt kontor, men även skelettet med sovrum som sagt innebär säng, en walking closet med en extra madrass som vi har fixat och som helt plötsligt har blivit en favoritplats för honom där uppe. Vi trivs så bra som helst, även om jag typ bara bott här i 4 eller 5 dagar. Eftersom jag var borta en vecka alldeles nyligen. Och några har säkert sett det via sociala medier. Och allt vad det nu är. Vi har haft mycket som har hänt på YouTube-kanalen. Vi har haft en giveaway. Vi har haft en ny serie. Eller förlåt, en ny instruktionsvideo som har droppat upp. Podcasten såklart. Men jag vill framförallt avsluta giveawayen. Så jag vet att avslutades för ett par veckor sedan. Men som jag helt enkelt har tid att ta i. Och det vi skulle göra för att få vinna mina kläder. Alltså en påse med tröjor och mer saker därtill. Jag har fortfarande inte riktigt gått igenom dem och sett så att allt är helt rent. Men en laddning med kläder. Vi skulle helt enkelt nominera antingen oss själva eller någon annan. Och vi har fått en hel del nomineringar både på YouTube, på Facebook, genom mail. Allt vad det nu är. Och jag har hittat en som jag tycker om. Jag har ärligt talat, jag har hört väldigt många bra nomineringar. Och många påminner väldigt mycket om varann. Och det är svårt att välja som vanligt. Det här är en kul grej. Jag försöker hitta någon som jag... Du liksom slår en liten extra, vad ska man kalla det, en extra sträng, eller som vi säger, i min reaktion kring alltihop. Och faktum är att vi har en här som jag verkligen, verkligen gillade, och det är Walking Mike. Walking Mike skriver så här: vill för en gång skulle nominera mig själv, pappa till 2 små barn, man till en fru i svenska inredning och trädgård, och så har vi precis köpt hus. Tror att min senaste golfrelaterade kläder köpte jag 2017, och då var det ett par nya skor. Mina golfkompisar kan retas lite då man kan komma med samma golfkläder 2 golfrunder i rad. Beroende på om det är ett fel eller inte kan vi diskutera Walking Mike. Men sen vid 18 game blir de tysta när man har spöat dem i matchspel. Så lite sån här härlig blandning av att vara... Så lite sådär härlig blandning av att vara lite kaxig, precis som jag tycker om. Men också väldigt ärlig direkt med vad det är man helt enkelt tänker och tycker och tänker för att nominera sig själv. Vilket känns... Jag tyckte det var en väldigt bra grej, och helt enkelt, jag köpte hus, eller vi köpte hus för ett par år sedan. Jag vet hur mycket pengar som går in i att bara köpa huset, och sen naturligtvis också att inreda det, skaffa allting man vill. Walking Mike, grattis till vinsten, och som sagt, tack till alla som var med och nominerade sig. Walking Mike, du ska få kontakta mig på antingen via sociala medier, på ett direktmeddelande eller till mejlen max@mspgolf.se, så tar vi det vidare därifrån. På tal om PA Teaching Summit så är det en video på jag ut därifrån, eller i alla fall av mina tankar kring Teaching Summit och mina upplevelser, att vad jag lärde mig, kommer alldeles strax redan, så vill veta mer om det. Men kort och gott, det var 3 väldigt bra dagar, väldigt intressant, och kort och gott, bara svenska föreläsare, vilket var häftigt att se hur mycket kompetens vi faktiskt har i gruppen svenska golftränare, eller aktiva inom Golf Sverige kort och gott. Som ett resultat fick jag dessutom en idé av Niklas Eriksson från Asiens Golfcenter, som föreläste kring de 6 vanligaste problemen han ser att hobbygolfare har som han träffar i sitt yrke. Vilket direkt
skapade en idé för mig och vad jag skulle vilja göra med en viss speciell serie här på www.visbygolf.se. Det är ju nämligen så att vi alla har våra problem. Alla är vi olika, alla har vi olika förutsättningar av vad nu är. Men vi har ju också likheter väldigt många av oss. Alltså i vårt spel, varför eller vad det är som inte funkar eller vad det är som funkar. Och Niklas hade baserat sin föreläsning kring de sex vanligaste misstagen som ett golfare gjorde som han träffade. Och jag vill hitta en liknande serie eller en liknande upplägg till dig som tittar på www.golf.se. Alltså, du som tittar här just nu, berätta för mig, vad är det som är ditt problem? Vad är ditt största problem? Vad är din största önskan? Vad är det du verkligen skulle vilja uppnå? Och så skulle jag också vilja veta ditt handicap. Jag skulle vilja ta och koka ner det här till ett snitt, alltså snitttittaren på www.golf.se. Jag har koll ungefär på genom statistik vad det är för ålder, vad det är för kön, sådana saker. Men jag skulle vilja veta mer om själva golfaren bakom, vilket konstigt nog YouTube inte ger oss någon statistik kring. Undrar varför. Men skulle du kunna tänka dig att svara på i kommentarerna här under och bara berätta vad ditt största problem är just nu. Vad du skulle önska att du vill uppnå med eller i din golf. Alltså någonting som du skulle se som det här skulle jag vilja lära mig. Det här skulle jag vilja lägga till mig med. Och också ditt handicap. Och bara för att vara väldigt tydlig. Alltså till exempel mitt största problem med bollträffen är att duffar eller toppar väldigt mycket. Det jag verkligen skulle vilja uppnå är en längre slag. Och mitt handicap är 15,8 säger vi. Typ så. Det behöver inte vara något mer ingående än så, eller så kan det vara mycket mer ingående än så. Det är helt upp till dig. Men du lämnar en kommentar här under och berättar just hur du passar in i det här. Så vill jag använda det för att skapa en lektionsserie riktad till just vår snittgolfare där ute. Kan vara intressant att se ungefär vad vi har för nivå av golfare i handikappmässigt. Men även naturligtvis vad vi har för problem. Och se om det här som jag tror att väldigt många av oss har liknande drömmar, idéer om vad vi skulle vilja uppnå så småningom, men också liknande problem, tror du eller ej, även om de kan komma från massa olika orsaker. Är det så att du har flera problem som du till exempel tycker att du toppar och duffar dina hjärnslag och slicear driven, funkar jättebra att skriva flera stycken, men lämna en kommentar här under och berätta lite mer om dig och din golf och låt mig hjälpa dig ännu mer. Låt oss hitta en snittgolfare. Kort och gott, vem är snittgolfaren i en Mixby Golf med Nessies publik? Vem är det som tittar på det här om vi drar alla tittare tillsammans och skapar en snittgolfare? Intressant tycker jag och någonting vi kan lära oss väldigt mycket ifrån. Och någonting som garanterat kan hjälpa dig att utveckla dig. Men även hjälpa mig att utveckla dig. Det är tanken jag gillar, så snälla lämna en kommentar här under och berätta om dig, dina mål, dina problem, ditt handicap. Så du har fått se en ny lyan. Det kommer troligtvis bli fler videos härifrån. Vi kommer bo här åtminstone till och med oktober ut. Troligtvis kanske till och med mer än så. Men du har fått en möjlighet att se vart vi bor nu. Inte riktigt färdigt än. Det kommer igen till fler videos som sagt. Walking Mike, grattis till Winston Giveaway som sagt, kontakta mig. Och snälla du som tittar på det här, lämna en kommentar här under. Det kostar ingenting, det går hur snabbt som helst. Berätta om dig och låt oss hitta snittgolfaren för MSB Golf på min DC. Det tror jag kan bli riktigt bra.